Ja. Dog den eller? Kör nu. Nu spelar ni. Ja, Benny. Bra, Ben. Benny. Ben. Här. Sora. Kör på Sora. Hej, bra, Ben. Bra, Nino. Bra skott. Tappa markerar. Tappa markerar. Bra. Den har inte gått av. Den har inte gått av. Jag förstår. Det är lugnt. Det är bara att köra. Det är bara att köra. Här kommer nya bollar. Måste bättre fotobälte. Måste jobba med fötterna.